midsommarafton och jag gömmer mig lite i min garderob. Jag har hittills haft en gymnastiklektion, kört lite PTs, varit och handlat. Alla gäster kommer om 2 timmar. Och på de 2 timmarna ska jag städa. Helst skriva färdigt min bok, för jag har deadline om 2 dagar. Skulle vilja träna själv. Och sen hade jag behövt duscha och helst klä på mig. Och så vågar jag inte säga till Danne att jag har så här mycket kvar. Hur går det? Nej men det går sådär va? Jag försöker inte fundera vad du åt. Va? Nej. Vad gör du då? Filmar du min flint? Nej. Ser det flint ut? Nej. Jag undrar vad du gör bara. Jag försöker hitta en jävla bruksanvisningsskit till grillen. Vad är det här? Det är mitt korvbröd med jag ser. Korvbröd, ost, kalkon och chips. Ja. Smaka. Hör du kocken, är det dags att sätta igång eller? Man är ju hyrt in privat kock här till midsommarfirandet va? Mr. Lucky Luke. Kolla här istället. Nej. Här ska vi grilla. Väl. Vad är det här älskling? Kött! Ja, det är det. Vi har gått till hela lanken här. Har du någon kommentar? Aldrig mer. Vad säger som den kommentaren? Dör. Nej, dör inte. Kolla. Kolla på bebisen som Danne har dödat. Vad sa du? Vad sa du? Nej, det var inte. Kolla på de här fantastiska framlåren. Vad var det? Skulderna? Är det någon som vill? Marinerat. Jag vill bara teka Swedish fika. Du som är där. Om jag ser det, jag vet inte. På? Music video. Jag tänk. Ja, exakt. Går runt och jobbar. Åh, det kommer på internet. Internet. Nu filmar vi. Nu behöver du inte frysa. Har du tagit ut den nu? Så vid den och tar upp den och tar hit den. Hallå? Hallå. Hallå? Ja. Nej, ingenting, jag grillar. Jag är som nakna kocken fast med grill. Backlivsstilen, det är inte för alla. Jag säger det. Från den här grillen som skiner i bakgrunden. Ja, livsstilen, det är inte för alla. Som skiner i bakgrunden. Glöm inte att spara till mig. Alltså. Jag ska spara till dig. Här, finns helbog, grillkungarna. Säg hej till Danne och Maddes vlogg. Is he okay? Nah, I'm not today. Ah, my crew and my daughter. Come and say that. What's that? What fan håller du på? Vem fan är du? Alla kolla. Det kommer ingenting. Ska jag? Det kommer ingenting. Hello, wow. Oj, oj, oj. Ah, perfekt. Varför pulserar du kaffe? Hur gjorde du då? Så? Nej, gör så. Vad säger du då? Ja, heller. Nej, jag frågar ju! Jag sa, och då sa du nej. Han sa nej! Men Lisa, varför måste man samla det? Det är bara i lite kaffe. Skål! Skål, midsommar! Skål! Glad midsommar, och tack! Glömma min gränna. Banana party. Den där lät fel, den lät helt fel. Vi stänger av den, vi stänger av den. Jag ska bara svara till vad. Det är ingen banana party. Det är bra, det är bra. Cut it. Cut it on tape. Men Danne, nu är det nog lite fler personer än bananer. Får vi dela? Det har vi gjort förut. Det är alltid skönare att dela. Greppa bananen. Midsommarafton. Hajkbanan. Grilla dem, smälta chokladen. Ursäkta. Hur många bananer har ni ätit ikväll egentligen?
Aha, det är det som bananerna gör. Första gången jag träffade Luke, då var han undercover. Han köpte läsglasögon på Statoil och trodde att polisen inte skulle känna igen honom. Så här smala, jag vet inte hur glada är det. Tanke nummer två. Det är jag. Kör det! Kör det! Fast sen när man dör såhär. Jävligt. Men du dör som är kameran. Säg då. Det är så. Nu dök upp. Nej men så att grabbar. Bra grillfest. Skitredigt att så många dök upp. Tjena. Nu har alla gått. Midsommar över. 13 personer här. 14. Nu är midsommar över. 14 pers var här, vi bjöd på mat, jag blev jättefull. Hej då, tack för att ni har tittat. Glöm inte att prenumerera och klicka här. Och titta på nästa klipp här. Där. Hej då.